Det är fredag, mina bekanta, och vi har precis fått lite nyheter som jag ska dela med mig till er idag. Den främsta nyheten är att scenarioledningen har bestämt att vi inte kommer flyga några uppdrag under lördagen och söndagen. Det vill säga alla piloter kommer få permission att spendera i centrala Las Vegas. Jag hoppas ni har plockat med kreditkorten. Mekanikerna kommer dessvärre inte få permission, utan deras jobb kommer under helgen att vara att se till att våra kärror är flygdugliga. Oroa dig inte, vi har senare lagt mekanikernas hemfärd, så ni får 2 dagar när övningen är över. Det andra är att på grund av händelserna under det senaste uppdraget så kommer vi inte möta några MiG-29 eller Stu-27 under det här uppdraget. I alla fall inte vad de har sagt till mig. Anledningen till detta är på grund av det sätt som Red 4 bröt mot Rules of Engagement under gårdagen och anföll Blue 4 i en icke-godkänd zon. Och det här har då gjort att amerikanerna har valt att gräva fram några gamla Constant Peg Sharrow istället. Det innebär att vi kan vänta oss att möta MiG-23 eller MiG-21. Dessa kommer använda en annan taktik, och de inte är i samma paritet som de F-15-plan vi kommer ha med oss. Dagens uppdrag är ett anfall mot fiendens infrastruktur och strategiska resurser. Det är närmare bestämt ett bränsleförråd. De kommer att anfallas av Viggens med understöd. Vårt anfallspaket består av 3 stycken anfallsgrupper. Viggens är ett av dem. Det andra består av B1-or, Bones, amerikanska bombplan, samt A10 Warthogs som kommer att anfalla artilleriförband i området. Själva flygningen är relativt okomplicerad. Vi kommer att gå in och flyga upp till brytpunkt 2 som vanligt. Passera brytpunkt 3 vid Mount Irish. Passera bondgårdarna och vid B4 påbörja manövrar för sånt kommer tas till målet vid brytpunkt 6. Notera att brytpunkten har ändrats, att det är målområdet i brytpunkt 6. Vi kommer också flyga väldigt långt in, längre än vad vi har gjort tidigare, så var försiktig när det gäller er bränsleförbrukning. Precis som vanligt kommer vi att avsluta uppdraget genom att landa på Lincoln Airbase. Gällande luftvärnshotet så är det i nuläget okänt. Vi förväntar oss att ryssarna kommer att fortsätta använda många system av mindre kvalitet istället för att försöka fortsätta plocka in bättre system i området. Och det var allt jag hade. Efter uppdraget så kommer piloterna i egen takt att föra sina flygplan från Lincoln Airbase till Nellis. Men tänk på att desto fortare ni kommer tillbaka till Nellis får ni permission. Permissionen börjar så fort ni har skrivit under papperna på ert plan. Det var allt. Till era flygplan. Lycka till! Som vanligt så startar vi sist och det står en hel jäkla trafikstockning av F-16 och tornadoplan där borta. Jag vet inte varför, men tornadoplanen verkar alltid ta längre tid på sig än vad de andra planen gör. I alla fall, det är dags för oss att anropa tornet och kolla om vi får starta planet. Jag förväntar mig att vi har problem på den punkten. Yes, vi är klara att starta våra system. Det lär inte ta lång tid alls. Man är säkert inte så imponerad av att jag låter det här ta så lång tid, men fan bara. Min tanke är att vi ska låta färden upp till Sally Corridor ta så lång tid att när vi går brytpunkt 2 så ska vi få pushorden i princip.
direkt som vi är i position. Det här kommer kräva lite mer timing än vanligt, men jag är trött på att bränna bränsle på att flyga omkring i cirklar. Det är bara så enkelt. Så ska vi också se till att markpersonal tar bort ground power. Chief, turn off the ground power. Vi kan koppla bort generatorn nu. Copy. Ground power is now off. Bra, då ligger vi på flygplanets egen elkraft. Vi står på kapseln för uppvärmning Anna-Karin. Och sedan börjar vi att programmera navigeringssystemet. Klart, och sen så ner för takt 9 och D6. Där, vi fäller ner. Trots att vår start har gått relativt fort så är Dodge 2 inte ens iväg från plattan ännu. Nästan så att man letar efter någonting att göra bara för att se om... Ja, vi kan slå på lanternerna på halv. Vi kan kontrollera bomberna så att de sitter på 20. Vilket är den bästa metoden för oss. Färdsättningen, grupp, bra. Enkel, bra. Eller serie, bra. Yes, allting är som det ska. Då anropar vi helt enkelt för taxitillstånd till banan. Dodge 1-1, request taxi to runway. Uppfattat. Kom igen tvåan, nu drar vi. Dodge 2 håller på att starta just nu, så vi lär tajma det här helt okej. Okay. Allt det här uppdraget har att göra med timing. Dels så kommer vi flyga längre än vanligt, vilket gör att bränslenivån på mig. Men också det faktum att... om de har MiG-25-or, vi vet inte vilka constant PEG-flygplan vi kommer möta. Har MiG-25 år, då kan det tänkas vara så att vi kommer behöva vara därifrån väldigt, väldigt fort. Dodge 2, Apple. Bra Dodge 2, vi syns där uppe. Sen så handlar det också mycket om att vi behöver synka med Dodge. Vi vill hamna på målet antingen strax före eller strax efter dem, inte samtidigt. För då riskerar vi bara att få bombsplitter från varandra och det går inte. Dodge 1-1. Unable to clear for takeoff. Dodge 1-1. You are clear for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 28.04. Steam to navigating Dodge 1L control. Takeoff imminent. Bye. Kör en snabb start i zon 3. Går över till zon 1 så fort vi fällt in ställen. Sen så max mil så fort som vi har nått en acceptabel höjd. Infällning av ställ klar, gå ner till zon 1. Bygger mot brytpunkt 1. Och så visar vi dårfinkarna nere på racerbanan vad hastighet är för någonting. Vi
Du går ner till max mil och fortsätter stigningen allt eftersom vi fortsätter flyga i Sally Corridor. Vi har precis anlänt vid brytpunkt 2 och avtiderna har i alla fall skickats iväg. Men vi får hålla oss på vårt racetrack. Pontiac, pushing from waypoint 2 at 25,000. Fan vad vi är bra! Vi har precis påbörjat svängen från brytpunkt 2 och är precis klara för att påbörja pushen mot målet. Vi tajmade det här bra. Uzi 2, pushing from waypoint 5 at 15,000. Vad som oroar mig lite här det är att i normala fall så brukar F-15-planen gå lite före oss. Nu så verkar de sticka iväg ungefär samtidigt som oss. Uzi 2, passing Irish. Frågan är om vi ligger jämfört med Dodge 2 bara, men de borde egentligen ligga för oss, men ja. Vi slår över kapseln till aktiv störning. Erik Karin. Dodge 2, passing out. Dodge 1, Magic Bra 274, 460, at 15,000, flanking. Nåväl, vi har bondgårdarna rakt framför oss i alla fall. Och de får vi se till att överflyga på anvisad höjd så att ingen av oss får en simulerad roboteken. Och där har vi fiendens signalspaning som försöker hitta oss. Egen kapsel motverkar. Call 2, passing Irish. Än så länge i allt relativt lugnt i alla fall. Våra B1-or passerar också Irish nu. Så det finns gott om måltavlor åt röd styrka. Vi justerar kursen upp. Dodge 1-1, Magic Bra 268-450 at 21,000 cold. Lås på kurs. Dodge 1 passing farms. Och ungefär 30 km tills dess att vi behöver gå ner på lågen. Jag tänker inte flyga så här högt när det gäller sista sträckan inför anfallet. Men där bara. Det känns direkt ohälsosamt att göra på det viset. Bättre att stanna nere i skiten där det inte finns så många som kan se en. Uppfattar du så, Juan. Vi kommer gå fence in vid brytpunkt 5 ungefär. Det är också då vi kommer att avdela vår rot 2 till... Dodge 2, passing the farm. Det är också då vi kommer att avdela vår rot 2 att anfalla efter eget. Det är värt att hålla noggrann uppsikt här nu. Det är så att det inte gömmer sig några jaktplan eller luftvärnsställningar. Dodge 1-1, Magic Bra 265-460 at 24,000 flanking. Tio kilometer till fänsen.
Dodge 1-1, Magic Bra 260-450 at 20. Dodge 1 fence in. Planking. Start the music. Dodge 1-1, Magic Bra 258-450 at 24,000 hot. Dodge 1-1, Magic Bra 259-450 at 24,000 hot. Dodge 1-1, Magic Bra. Clear, man. Strike 2 o'clock. Clear, strike 2 o'clock. So that's. Pontiac 1, fence in. Pontiac 2, fence in. Bort 0,8 Mach. Snart kör vi in mot brytpunkt 6, ettan. Johan. All right, engagera efter eget huvud. Bra där. Håll utkik. Både fientlig jakt och fientlig attack kan finnas inom området. Och framförallt fientligt luftvärn. Var mycket försiktig när det kommer till fientligt luftvärn. Vi vill inte att någon av oss plockas direkt över målet. One pass, haul ass. Får det rätt första gången. Det gäller mig med. Målet. Då visar vi jänkarna vad låghöjdsattacken går för. Målet lär i alla fall inte vara svårt att missa. Vi ska anfalla två oljecisterner. Johan, du behöver inte ropa ut dina kontakter som inte är relevanta för målet. Ropa ut luftvärn, jaktflyg, skit i allt annat. Ligger bra till på bränslefronten också, precis där vi borde ligga någonstans runt 70%. Fart är 0,8 Mach, vi ökar till zon 2. Radarkänning någonstans klockan 11. 1-5 till målet. Jag är visuellt på målkomplexet. Jag ser det primära målet rakt fram. Inte kursjustering. Full uppmärksamhet. Jag tycker inte om all den här elektroniska aktiviteten runt omkring oss. Tack Colt 1, håll dem upptagna, Uzi 1, håll dem upptagna. Lite fel vektor när vi kör på det här. Fälldast, fälldast, fälldast. Fan! Ursäkta mig, merged? Vad fan, var kom de ifrån? Zon 3, vi drar härifrån. Colt 1, running in on Diva. Dodge 1, fence out. Jaktrobot, jaktrobot, jaktrobot. Uzi 2, in front east. Engaging SAM at balls 20449. Dodge 2, håll utkik efter fientlig jakt. Får du läge, ta den. Primär mål just nu är dock att sticka hemåt. Jag säger det igen, primärt mål är att sticka hemåt. Okänd kontakt, i min klockan 3. Inte vårt jobb att ta hand om fientlig jakt. Vi drar härifrån. Uzi 1,
Splash Bandit at 09645 at 7. Tally Bandit 2 o'clock. Uppskattas. Tally Bandit 2 o'clock. Jag ser, jag har honom inte. Uzi 1. Splash Bandit at 09245. Det är till zon 1 och evakuerar området. Bra jobbat tvåan, fast du fick ett bättre träff än vad jag gjorde. Dodge 1-1, Magic Pop-Up Group 292. Spike, 11 o'clock. Jag har fattat. Dodge 2, Red Spike, 7 o'clock. Kom igen tvåan, vi syns vid brytpunkt 8. Vi har bränt tillräckligt mycket bränsle som det är idag. Dodge 2, be advised there are enemy aircraft at the target. Alltså igen, be advised there are enemy aircraft at the target. Verkar som vi kom före Dodge 2 den här gången. Nästa mål är lagom långt bort. Vi stiger för att undvika fientlig AAA. Bra jobbat DC1, uppskattas. Yes, jag har också den mudspiken. Lägg ner en mudspike borde det vara okej. Vi kan kalla det där uppdraget slutfört inom rimliga rimligheter. Även om jag inte träffade målet så verkar det som att tvåan gjorde det. Får öva lite på min bombfäll helt enkelt. Vi ser att jag väl täcker vår reträtt. Dodge 1-1, Magic Bra 287-423. Det går inte att förneka att det kommer bli en intressant kväll i Vegas. Inte minst för att vi åkte precis på storstryk av MiG-23-or efter att i princip ha inte haft några som helst problem med MiG-29 och Fulcrums. Jag skulle tillskriva den här förlusten på grund av att vi inte hade vår normala skärm av F-15-plan. Istället har vi bara haft barcaps som har täckt vår reträtt. Och det var synnerligen otillräckligt för det här uppdraget. Dodge Flight har förlorat Dodge 1-2, Dodge 2-2 och Dodge 2-1. Så jag är den enda som väntas landa på det här stället och fortfarande räknas som levande enligt Red Flags regler. Mycket av det har nog med att göra med att jag var inne först också. Jag vet inte riktigt varför det tog Dodge 2 sån tid, men med tanke på vad som hände dem. Vi får se i debriefingen vad som hände sen, men nu är det bara att landa, se fram emot lite tid i Vegas helt enkelt. Vi har flygplatsen rakt framför oss faktiskt. Vi kommer in riktigt bra. Och lite Guns N' Roses för att påminna om vad som väntar. Aldrig varit i centrala Las Vegas, jag menar vi flög in raka vägen till Nellis och
Vi hade inte riktigt varit utanför basen heller, så att... Å andra sidan, kunde ha varit värre. Man kunde ha varit en av de mekanikerna som... Alltså, kan ni tänka er någonting värre än att vara flygmekaniker? Ja, det var liksom hela skämtet. Nej, man är flygmekaniker. Man får åka till USA på stor övning. Och man hamnar på Lincoln Air Base. Mitt ute i öknen! Grattis herrar, ni drog precis nitlotten. Jag menar, Nellis har i alla fall amerikansk kultur, amerikansk mat. Det mesta man kan tänka sig vilja ha på ett sånt här ställe. Nåväl. Nu ska vi försöka sakta ner det här planet något, starta reversatorn och förbereda för landning. Så ska vi inte ha en låst styrspak. Vi ska öka farten lite. Reversatorn kommer ju ta hand om resten. Jag tänker på att sakta mekaniker på det här stället fortfarande inte har låtit mig glömma ett knäckt landningsställe för inte så länge sedan, så skulle jag väldigt gärna vilja undvika någonting motvarande just nu. Höjdmätaren är inte riktigt inställd på... den här flygplatsen, så ni får helt enkelt ursäkta den att den räknar uppåt när den i själva verket ska räkna neråt. Jag vill gärna stänga av musiken också så att chefen på plats inte helt plötsligt får syn på... Dodge 1-1, Magic Bra, 241-470, at 11,000, flanking. Ah, det är där problemet ligger. Jag undrade precis varför den här landningen kommer inte bli en av mina bättre. Vi får se om vi kan justera den och rädda den innan den blir en fullständig katastrof. Jo då, det kunde vi. Reversator på. Dodge Gwen 1, Magic Pop-Up Group 246-480 at 6000 flanking. Sådär. Reversatorn är urkopplad. Vi påbörjar taxningen till plattan. Dodge 1-1, Magic Pop-Up Group 247-480 at 6000 flanking. Vi har satt upp ett picknickbord med solstolar här. Det låter som en klok idé. Jag måste faktiskt berömma dem för den saken. Vi har en flygplansparkering borta vid lamporna där. Vi tar nog om den. Chevy 6. On station at bullseye 076. For 80 at 28,000. Så där. Då är det bara att koppla ner allting då. Och andas in den friska, väldigt varma ökenluften. Vi går rakt på sak i denna debriefing och det är vad som fungerade. Som vi ser här så ligger Dodge One precis rätt i tid. När push-ordern kommer så ligger vi i en svag sväng för att försöka att gå in i ett racetrack. Vi hinner inte ens slutföra svängen innan vi får ordern om push. Och det innebär att Dodge 2 blir försenade. De har legat på sin lilla racetrack där, men de behöver också gå in så att de kommer ungefär nära oss. Men i det här fallet så, om ni ser, så svänger de också in efter oss, men på lägre höjd och något annorlunda vektor. Det innebär i alla fall att Dodge 1
tar täten. Vi ser också här våra B1-or från US Air Force som flyger in efter oss samt en lång rad Tornado och F-16-plan. Som jag noterade under landningen så har vi enbart en bar cap det här uppdraget. Det är, om ni ser de här stora cirklarna som F-15-planen flyger, det är vårt jaktskydd. Men jaktskyddet är mest till där för att täcka vår reträtt. Och de anfaller rött flyg som kommer in i den sektorn. Men de flyger inte före oss, vilket de har gjort mot mer kvalificerat jaktflyg. Vi har också en stor, lång rad med fientligt luftvärn här. Vi skyndar på det hela lite med 10 gångers snabbare hastighet. Och nu ligger vi före i schemat här. Nu så flyger vi nästan före A10-planen. Intressant nog så var det här inte nödvändigtvis negativt. Utan A10-planen går in mot sitt mål. Och Dodge 1 bryter av för att flyga mot vårat. Och det här gör att vi precis undviker luftvärnet. Dodge 1-2 blir visserligen upplyst, men A10-erna påbörjar anfallet. Intressant nog så får också Tornadoplanen lite panik av den närvarande SA-9an. Men SA-9an slås ut och hittills fungerar allt bra. Saker fungerar mindre bra härifrån. Vi går rakt mot målet och helt plötsligt så finns det då framför oss två stycken MiG 23 och det kanske rent av fler. Vi ska zooma ut och räkna MiG 23. Det var 4 stycken. 2 rotar MiG 23. Det här är visst en äldre plan, men de är fortfarande mycket kapabla. Så vi går in på lågan, vilket är antagligen en av anledningarna till att de här flygplanen helt missar oss. På tal om att missa, Dodge 1, det vill säga jag, missar helt mitt mål också. Och här får vi då kallet om att vi är merged. Och vi har då 2 stycken MiG 23-er rakt ovanför oss som båda öppnar eld med jaktrobot. Men här är fördelen. De anfaller Tornadoplanen bakom oss. Och Tornadoplanen har avfyrat sina egna jaktrobotar. Varav ingen träffar. Vi ser också att F-16-planen har avlossat AMRAMs mot målet. Här bestämmer sig Dodge 1 för att nog är nog. Och det är bara att sticka härifrån. Och det är en taktisk analys som jag håller fast vid. Därför att de här MiG-23:orna är ett kapabelt hot. Och de kommer inte vara upptagna med Tornadoplanen allt för länge. Och Robot 24J är inte tillräckligt kapabel. Det var den enda jaktrobot som vi kunde bära. Och de är nödfallsvapen helt klart. Framförallt när det dessutom finns en F-16 i området och fler Sidewinder-robotar avfyras mot kvarvarande mix. Så vi kan sprida upp det här lite. Problemet är nu här att samtliga våra flygplan ligger i något av en låda. Och här har vi då MiG-25 och MiG-23 som dyker upp från sidan. Och det gör också att attackpaketet här är mycket, har redan varit upptagna med kontra flyganfall från andra hållet. Framförallt när det kommer fler MiG-23 därifrån. Så vi lyckas komma ut ur stridsområdet precis lagom till när fällan ska stå igen. En MiG-25 intresserar sig för oss ett tag. Men bestämmer sig för att de kommer inte fånga oss innan F-15-planen kan ingripa. Och det är här som vi ser det taktiska misstaget från Blue Force ledning. Ryssarna flyger in sina MiG-23 och MiG-25 och rakt in bland A10-erna, bland F-16-planen, bland Tornado-planen, bland B1-erna. Det är en fullständig massaker.
och 8 stycken F-15 som hade kunnat ingripa. De finns helt enkelt inte där. De är inte i position. Och av den anledningen så verkar det som att vi F-15-piloterna som normalt sett brukar vara högt respekterade inte kommer få sina drinkar betalda ikväll. Däremot så, eftersom jag inte blev nedskjuten, så känns det som att jag förhoppningsvis kommer att få lite drinkar av mina egna pilotkollegor. Jag låter F-15-killarna betala drinkarna för de amerikanska och brittiska piloterna. Så får hoppas att de brittiska piloterna gillar ölet också. Jag har hört att de dricker aningen annorlunda öl. Nåväl, vi tar helg eftersom nu så kommer scenariot att pausas över helgen för att simulera politisk aktivitet i form av ett eldupphör. Och på måndag så kommer vi att lyfta igen. Och då kommer antagligen eldupphöret att ha avbrutits eller brutits av en deras sidan. Och det är en grim realitet att fienden kommer antagligen använda den här tiden till att fylla på sina resurser. Men med tanke på att vi verkar klara oss bättre mot MiG-29 och Su-27 än mot MiG-23 så det kanske bara är en bra sak, vad vet jag.